välkomna till sportnyheterna. Nu ska vi berätta om världsmästerskapet Rolf Göran Bengtsson. Han vann hästhoppningen i Globen. Nu ska ni få se på ett ungefär hur det såg ut. Ja, så där såg det ungefär ut. Ja, det var sportnyheterna för denna gången. Hej då! Hej då och god jul på er! Vem blir alltid av med huvudet på morgonen men får tillbaka det på kvällen? Vad har kungen i sitt slott och träden i skogen?